Den amerikanska proffsligan MLS startades i nuvarande form 1996. Zlatan Ibrahimovic blir 18:e svenske fotbollsspelare i ligan sedan dess. En av 7 som fortfarande spelar kvar, Thomas Ravelli, målvakt, Tampa Bay 1998. Jan Eriksson, försvarare, Tampa Bay 1998-1999. Anders Limpar, mittfältare, Colorado 1999-2000. Fredrik Ljungberg, mittfältare, Seattle, Chicago 2009-10. Erik Friberg, mittfältare, Seattle 2011-2015-16. Adam Johansson, försvarare, Seattle 2012. Christian Wilhelmsson, mittfältare, Los Angeles Galaxy 2012. Björn Runström, anfallare, New England 2012. Marcus Holgersson, försvarare, New York Red Bulls 2012-2013. Stefan Ishizaki, mittfältare, lag Galaxy 2014-15. John Alvbåge, målvakt, Minnesota 2017. Mohammed Said, mittfältare, Columbus, Minnesota, Colorado 2015. Axel Sjöberg, försvarare, Colorado 2015. Gustav Svensson, mittfältare, Seattle 2017. Johan Blomberg, mittfältare, Colorado 2018. Magnus Eriksson, anfallare, San Jose Earthquakes 2018. Anton Tinnerholm, försvarare, New York City 2018. Zlatan Ibrahimovic, anfallare, lag Galaxy 2018. Källa Wikipedia.